God morgon, god morgon. Nu är klockan 04.01 och jag har sovit typ 4 timmar eller något sånt där. Jag känner mig ganska pigg. Magnus ringde precis och vi dubbelcheckade varandra. Han har inte sovit någonting. Yes! Kommer kunna få honom att gråta på planet. I alla fall, det här är min lilla packning. Så, den lilla ska jag ta. Jättelätt att stänga. Blommorna står här. De står där. Fönstren är stängda. Eltagen ur. Här är jag. Hur har du haft det då? Du har ju sovit ut i alla fall. Nej, jag har inte sovit en blund. Och min tunnelbana gick inte och nattbussen kom inte så jag fick ta taxi istället. Vad har hänt med Magnus? Du åkte tydligen dit i... Var är vi någonstans? Vi är på taxfree, Arlanda. Och jag fick visa väskan. Herregud, jag blev stoppad i tullen. Och det visade sig att jag hade glömt vattenflaskan i min ryggsäck. Så jag togs åt sidan och kände mig kränkt som människa och som human being. Måste ju börja prata lite engelska nu, vi måste öva oss. Och nu står vi här och funderar om vi ska köpa något att dricka. Klockan är väl 6 på morgon och jag känner för en gin och tonic. Snygg flaska. Jag har hört någonting om en kolonj som den tidigaste kolonjen, jag kommer inte ihåg vad den hette, de kunde inte hjälpa oss här. Men vilka har du fått frågat då? Jag frågade personalen här på taxfree. En gammal relik eller vad det var de sa. Det är undransvärt. De pratade om så här 9-11-människor och hjältar. Men det här parfymfolket på Arlanda för ganska små, det är hjältar. Allt för att sprida lyx och glamour till befolkningen som ska ut och resa i världen. Jag blir så här, nästan lite berörd av dem. Vi är fortfarande på Arlanda taxfree. Och vi är bestörta. Ja, Jocke. Diskriminering av högsta... Av högsta... Ja, du vet, jag har inte ord för det här. Hon är 7. Måste ju berätta vad som har hänt. Klockan är lite över 7. Och här står vi och Maria. Anna-Maria. Som jobbade som spott på Mamma Mia. Sportskötare. Sportskötare. Alltså hon spottade inte, men utan hon spottade oss. Hon jobbar i incheckningsdisken. Men vi fick inte henne. Och så kommer hon nu och så byter hon ut våra sittplatser. Så att vi får sitta 2 stycken på 3 plats. Mycket bättre alltså. Där är hon. Morgonängeln Anna-Maria. La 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 la. FedEx och Ikea. Vad var det första som hände? Vi såg Jocke som FedEx-bil. Och sen, vad hände sen? Vi såg Ikea. Det första som hände när vi lär. Det första som hände när vi hamnar på australiensisk mark. USA, i Newer, säger att vi ser Ikea. Hur är det? Det andra var det ju. Det andra.
Nu är vi i New York. Och det var inga problem alls, det var skitenkelt. Vi trodde att vi skulle behöva uppge adresser och hur länge och vilka dagar och resor och allt sånt där. Det var bara vi bagglade igenom. Så här ser det ut här. Inte så speciellt spännande än, va? Än? Jo, men jag tycker vi har druckit kaffe. Exakt. Det var inga problem i tullen. Vid invandringen här. Inga alls. Är det det vi har gjort? Vi har invandrat. Vi fick aldrig skriva upp när vi lämnade landet. Man tycker att de borde egentligen vara ganska intresserade att vi säger att vi lämnar landet vid ett speciellt datum. Och sen så att de då liksom märker att vi inte lämnar landet så kan de efterlysa oss. För nu kan vi stanna där vi vill egentligen. Magnus har ringt och pratat med Super Chateau. Och då sa de så här, just wait by the phone, we'll call you back in 25 minutes. Nej, inte call back. We'll come back. We'll come back. And call you in. Och sen kom en man. Och till så att du är super shovel. Ja. Well, go downstairs, escalator, blah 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 blah. 5 to 10 minutes, blah blah something. Och det som är roligt är att ingen har liksom riktigt. Magnus har ett ganska konstigt namn, så det borde vara så att man tycker att de borde ha reagerat över när han säger. Det känns som att det kanske den bara kan ropa super shovel plats. Och det som är roligt är att ingen har liksom riktigt. Magnus har ett ganska konstigt namn, så det. Så det borde vara så att man tycker att de borde ha reagerat över när han säger. Det känns som att det kanske den bara kan ropa super shuttle plats. Och det som är roligt är att ingen har liksom riktigt. Magnus har ett ganska konstigt namn, så det borde vara så att man tycker att de borde ha reagerat över när han säger. Det känns som att det kanske den bara kan ropa super shuttle plats. Fast, du sa du vart du skulle? Ja. Då kan det vara så att de noterade det, så att de kom in och skriker plötsligt då 85th Street. No, they're gonna call my name. They're gonna call my name. Call my name, call my name. Say my name, say my name. No one is around you. Say baby, I love you. Klockan var 11 New York time. Och då var det, alltså, låt mig tänka efter här nu. Då var hon kanske 5 i Stockholm. Mm. Fem i Stockholm. Det är inte så mycket.
Det är inte så mycket egentligen, men jag har ju varit vakna hela dagen. Då har man varit vakna i 12. Magnus har inte sovit alls och jag hade sovit 2 timmar. Ja. Så att, kom igen. Men nu är vi i alla fall framme. Ja. Som ni ser. I lägenheten, i Peres och Kenneths lägenhet. Och vi stack väl snart ut igen. Ja. Good morning. Hej, nu är vi på Fifth Avenue. Vad har hänt sen sist nu då? Vi har käkat på en gata. Jag kommer inte ihåg vad gatan heter. Och vi har käkat då indisk koshermat har vi käkat, vegetariskt jättegott. Halak paneer hade jag. Sen har vi suttit och Magnus och jag är lite dumma i huvudet nu, så vi har suttit och skickat massa meddelanden på Facebook till kompisar, alltså massa inspelade meddelanden. Mer för att vi liksom är dumma i huvudet egentligen än för att vi verkligen ska hälsa till dem. Vad har vi i bakgrunden då? I bakgrunden har vi Metropolitan Museum of Modern Art. Metropolitan Museum of Modern Art är en av de bästa, finaste byggnaderna i världen när det gäller modern art. Det är någon slags upplopp på gång. Jag tror att det är någon rasdiskriminering, verkar det vara. Arga afrikaner, afroamerikaner menar jag. Afroamerikaner menar jag verkligen. Men nu så accepteras de av folk. Och de går runt med sina pås och glass. Det finns glass. Ja, jag vet inte vad man ska säga, men det är mitt i stan. Det här, oj då. Zooma för helvete, zooma. Vi känner ju honom, va? Är det inte, eller ja. Är det inte Eskil? Eskil. Där är Jocke och jag. Eskil. Han filmar ju också. Ja, fast åt fel håll. Eskil, här är jag. Vi är på jakt. Vad ska vi säga? Egentligen är vi ute efter nu. Vi skulle leta efter Strawberry Fields, tänkte vi, för att vi skulle ha någonting. Från början var det munkar. Det är ju inte för att vi tycker att det ska vara roligt, utan det är egentligen bara för att ha någonting att göra. Ja. Och sen ska vi titta på Dakota Building också, tänkte vi då. Som ligger där. Ja, enligt... Senaste rönen. Rönen. Gud, min svensk... My Swedish is so lost. Vi kommer någonstans nu. Ja, nu kommer vi faktiskt fram till ett ställe som jag tycker väldigt mycket om. Han har aldrig varit här. Men så fort jag är nu också försöker jag alltid... Jag ser alltså en stor fontän. Och den här fontänen är väldigt speciell. På grund för att olika anledningar. Det är det här som är Batsheva. Och det är väldigt pampigt med trapporna. Och... Spanska trappan i Rom. Vi har kommit till Spanska trappan i Rom som jag trodde låg i Rom. Titta. Hej, jag såg inte dig där först. I alla fall så... Oh. Eskil. Eskil. Det är chans. Säga så här, att i vår strävan av att finna the village people här i New York, så kan vi i alla fall säga att en är avklarad, en karaktär är avklarad. Indianen? Tänk att han har så rätt ibland.
Vad människan som sitter ner och gör vet vi inte riktigt än. Fontänen bakom oss är gjord för att fira att vattenstaden fick sitt rena vatten. Det inviger en slags nytt rent vatten. Öppnades av Krotons akvedukter år 1842, vilket gav staden dess första rena vatten. Det känns som att då kommer någon att bli mördad, så att jag tror att vi drar oss här. Ja. Vi har ju faktiskt snabbt härifrån. Vänta, vi ser att Foundation. Vänta, vi ska se The Mall. Var fan är vi någonstans? Där. Här ska vi vara. Mm. Du får visa. Så vi gått så. Så nu ska vi, eventuellt om vi kommer upp här, så blir det så att vi kommer att komma på en väg som går cross town. Så, och då ger vi oss dit och ska också till Dakota Building och Strawberry Field. Imagine there's no heaven. I wonder if you can. No, below us. Men alltså, du, vad är det för text? Vad är det? Alltså, du kan inte ställa och säga den texten här. Det är helt åt helvete. Det är väl rätt? Nej. Imagine, han skrev den. Ja, men inte den texten sen. Imagine. There's no hunger. Heaven. Nej. Vi letar efter den här stenen som ska finnas, som det står Imagine på där. Som Yoko Ono. Yoko Ono. Yoko. Nej, Yoko Ono. Yoko Ono. Hon. Och nu är vi tydligen i en cruising area, verkar vara. Det är alltså utsikten från deras hem, Dakota Building. Och det var också här som han, John Lennon, mördades. Nej, inte här. Nej, det är utanför Dakota Building mördades han. Och det är ju här i närheten. För att de bodde där. Och ja, så vi letar efter den. Här är det någon platta. Kan det vara den? Imagine there's no heaven. It's easy if you try. Below us. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. Since no. Give it to me again. Va? Puttra kallar du nina lite nu. Imagine there's no heaven. Här. Vi har funnit det. Om det fanns mer parkbänkar i Stockholm så skulle inte bara sitta alkisar på dem utan andra människor också. Alkisar. Som till exempel här. Alkisar. Alkisar. Gud, imagine. Frågan. Nu ska vi leta över på Dakota Building, så känns det som att man naturligt skulle kunna slå ihop det med. Kan det vara det? Jag tror det ska vara precis här någonstans. Eller vad det är. Kan det vara det?
First West 72nd Street. Vad var det som var så speciellt med The Quarterback? Man har ju läst mycket och så här, att det var det första lyxbygget och huset och det liksom utmärkt som sevärdhet och allt möjligt. Och det är berömdheter som har bott här. Just det, Judy Garland och Boris Karloff. Lof. Och Groucho Marx kanske. Nej. Så, Lauren Bacall. Och här spelades också Rosemary's Baby in. Jag tycker så jävla skräckinjagande är ju inte det. Kanske inne. Inne är det en skräckinjagande, ja. Men ute. Så jäkla fantastiskt. Men det ser ut som ett hus på Strandvägen. Det känns nästan som att de har försökt göra Dakota Building till någonting mer än vad det är. Så jag känner mig lite besviken. Nordpolen, eller? Nordpolen, en tomte. Några spraymålar. Men jag tycker att Dakota Building var inte så himla liksom fantastiskt. Jag känner mig lite besviken. Så jäkla fantastiskt. No authorized personnel. No. Only authorized personnel. Only, personal. Yes. Men var det här utanför då som... Jag tror att precis utanför entrén. John Lennon, ja. Paul McCartney eller vem det nu var. Ja, det är så. Yeah, yeah. Wow. Var det inte också de som sa yeah, yeah? Ja. Så jäkla fantastiskt. Fantastiskt. Det är besviken. Jo. Nu går vi alltså då här Central Park Avenue ner på väg. Jag tror att den heter. Central Park. Central Park West. Splitter. Och jag vill ställa en fråga till min kära man här bredvid mig. Vi går alltså neråt, vi går downtown. Exakt. Och finns det någon låt? Downtown. Det var ju en låt. Det var inte den jag tänkte på. Så jag undrar, finns det någon mer? Jaha. Central Park West. Just när vi går downtown och om man då tänker musikal. Och ge lite mer ledtrådar. Tandläkare, blomma. Och han ska kalla sig för... Jag vet vem det är. Jag säger första låten. Ja. Men det har inte med den här området att göra. Men vad har ju med downtown att göra? Ja, men den utspelas inte ens... Inte första låten, kanske senare, tredje. Ja, men... Den utspelas inte här, men man ska gå downtown. Ja. Men sjung då. Jag ger upp. Det var ju det. Okej, jag får väl... Han håller fortfarande på. Downtown, where the hat is green. I go downtown, where this happens so... Nej. Downtown where the hat is green. I go downtown where this happens so. Men sjung då. Nej, downtown. Jag ger upp. Berätta om ditt första minne av James Dean. Jag tror att det var... Typ såg på TV Jätten eller någonting sådär. Jag tror att det bara var fotorna faktiskt. Och jeansen och så någon gång på 80-talet när allt det där kom. Men konstigt nog att säga är ju att vi går ju här på 68 gatan nu. Och vi letar efter nummer 19, för här har nämligen James E. Dean bott.
Jag ser 12, jag ser 14. Vi går på rätt sida, vi närmar oss. 19 borde vara på den här sidan. Här är James gamla madrass som ligger och skräpar. Kanske också hans mat. Knullat med Natalie Wood. Så det här är 15. 19. 19. Han bodde i en etta på översta våningen. Varför spelar vi in det här? Man kan säga att vi går det dödas väg. Eller deras fotspår. Här kanske... Jag tyckte det var Illydias fotspår. Men nu är vi alltså på jakt efter den stora danskonstnären Isadora Duncans. Nej, du menar givetvis den stora danskonstnären Noel Coward's. Är det här? Noel Coward? Han bodde också där. Ja, men Isadora Duncan också har bott där. Ja. Och någon mer. Och Norman Rockwell, som du inte vet om det, eller hur? Nej. Jag kommer att klippa in en bild på Norman Rockwell-tavlor här sen. De bodde... Ja, jaha. Hotel des Artistes. Talk about. Ghostbusters. Talk about. Ghostbusters. Men säg något då. Bakom mig i den här byggnaden. Hej, mitt namn är Joakim. Följ lite efter. Alltså. Hej, bakom mig i den här byggnaden. Hej, mitt namn är Joakim Bergman. Bakom mig i den här byggnaden spelades Ghostbusters in. Talk about. Ghostbusters. Nej, det är låt. What you gonna call? Who's it gonna call? Ghostbusters. Shubidubidua. Shubidubidua. Vapapua. Wait a second, I'm gonna go down. Second. Ghostbusters. Who you gonna call? Har du filmat? Har du filmat ända upp? Det var där uppe det var. Ja, det var ju där allting skedde. Då de var så här konstiga. Och, ja. Och så känner man ingen ingången här va? Eller var det? Nej, inte ingången. Och nu ska vi gå på... Nu ska vi nämligen gå ner 66th Street, som är så svårt att säga. 66th gatan. 66th gatan. 66th. Det är där. Och vi ska gå en liten rund. En liten tur ifrån den här New York-boken då. Så vi inser att vi har gått en liten bit redan. Så här röd stig. Och så kommer vi på att vi kan lika fortsätta den här då. Den röda stigen och se alltihopa istället för att hatta runt som ett par hattiga hattmakare. Ja, nu är vi utanför ABC Studios här på 66th Street. Och det är tydligen en kö av något slag. Och vi undrar vad det är för en kö. Vad spelar de in? Antingen väntar de på en väldigt, väldigt stor buss. Skop här. Vi blev nästan intagna i till Who Wants to Be a Millionaire. Indragna i Who Wants to Be a Millionaire. Att man skulle delta i det. Och de trodde vi var engelsmän. Så var en som sa såhär, no, they're not British. Utan då sa de, they're American. Eller då sa vi såhär, vi är Swedish. Så vi. Och så ville de dra in oss i Who Wants to Be a Millionaire. Det var bara massa freaks som stod i kö utanför som är med på Who Wants to Be a Millionaire. Det är massa frågor man får, eller vad är det? Är det livlina och sånt där? Det är den. Varken Magnus eller jag är ens kapabla, tror jag, att... Vem skulle vi ringa liksom? Vi skulle ringa varandra i så fall. Jag menar, vi kan ju inte ens prata. Hur skulle vi kunna svara på frågor? Nej, You're the weakest link I've ever had. Här har vi kråkslottet. Ja. Check. Ja. Men vi går i alla fall den här snirklade banan fortfarande. Och nästa som vi kommer gå förbi då är tidigt amerikanskt quilttäcke, tydligen. Har vi hamnat fel? Vem vet? Jag får presentera Columbus Avenue.
Lincoln Center Tete. Jag var på Broadway, jag var inte ens medveten om det. There ska det bli something better than this. There ska det bli some respectable trade. Det är så där roliga trädet. Här bakom har vi Alice Tully Hall, Lincoln Center. Som också är lite spaceat. Där går det upp liksom en trappa. Till ingenting. On the stepway to the palace. There ska det be something better than this. Eller kanske inte. Det här borde man också se på kvällen. Men vad är det? Metropolitan Opera. Och här är också då sådana Lincoln Center. Där jag har visat South Pacific. Jag har ingen aning. There ska det be something better than this. There ska det be something. Här var jag och tittade på två föreställningar förra året. Jag såg Tosca, som inte alls var bra. Det var det första jag såg och det var riktigt så här, men gud, ska det här vara en av de bästa operahusen i världen? Sen gick jag och såg en Händel-opera som jag aldrig hört talas om, som jag inte kommer ihåg nu vad den hette, med en av de stora världsstjärnorna, René Fleming. Och den var fantastisk. Och här inne ser man ju då de välvda trapporna som går upp. Titta. Oj. Restaurering av fontänen på Lincoln Center. Det är typiskt. Nyheter. Vi avviker från rutten. Vi hör Magnus hör dans, inräkning är dans, eller koreografitermer hör han skrikandes. Låter så här. One and two. Three and four. Left and turn. Friction curve. Vi försöker naturligtvis lokalisera det här och vi återkommer snarast med mer information. Lägger du en dans? Spänningen och mystiken tätnar. Alright, 5, 6 and 1. When you're trying to regroup, you just throw it out the window. Let's go. 2, step 3, 4, step 5. Left turn, let's go. 2, step 3, 4, step 5, 6, 1, 2, step 3, 4, step 5. Beautiful, let's go. 2, step 3, 4, step 5. Left turn, let's go. 2, step 3, 4, step 5, 6, 1, 2, step 3, 4, step 5, 6, 1, 2, step 3, 4, step 5. Columbus Circle. This is it. Och vi tror att det här är Trump Tower, ett av dem. Det är stor Trump Tower utanför, men det är inte det Trump Tower som blir. Det är inte mitt Trump Tower. Måste vi berätta om vad som har hänt? Vi var nämligen inne på Time Warner, bla bla bla, Center. Och det är det här. Ja. Och... och där fick vi tydligen inte filma, så det blev ingen film. Jag tog ett foto på Magnus framför en fet skulptur. Vad heter det? Och sen fick jag, var det en ryska eller någonting som tyckte att jag stod alldeles fel vid skulptrisen. Skulle stå med vid murran. Ja, och så visa murran. Ja. Och så sa hon så här, bla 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 någonting, och så sa Magnus, sorry. Och så sa, I don't speak English, sa hon. På engelska. Ja. Så det gjorde hon ju. Uppebärlin, och av lögn. Och så fanns det en butik där inne, som heter vad? Stockholm? Nej, makeup store. Face Stockholm. Just det.
Hur ska det, alltså, jag undrar ju hur det ska gå. Jag undrar hur det ska gå. Good morning. Good morning. Det här kan man se i skatskuken, jag tänker att följa Digital Beauty. Klockan är egentligen 1:30 i Sverige på natten. Snart har vi varit vakna i 24 timmar. Och mer. Rummet. Ja, men vi har varit vakna. Inte mer. Jo, jag har sovit lite. Jag inte sovit. Det vi sovit på planen. Ja, det gjorde vi. Ser man mer himmel här än vad man ser i Stockholm? Ja, gör man kanske. Om du tittar här så liksom här ser vi... Här är det ju jätteöppet och trevligt. The Plaza Hotel. Japp. Yep. Och Bike Boys. Ja. Här blandas Bike Boys med limousines. Vanderbilt var med och bodde här och... Ja, precis. Och de har spelat in en film här. Som heter Plaza Suite, heter den. Det är Simon pjäs. Old Christine har varit här och gått över. Mm. Här är också horse carriages. Men vad är det för guldton där då? Bra fråga. För det där måste nästan vara med på något sätt i någon typ, guideböcker. Ja, typ på 57. Ja. Vi gav oss ut på den här färden för att, och vi hade ett litet mål. Munkar och tandborste, vi har precis ätit glass. Ja, och sen så skulle vi också till något ställe. Svävande inuti en glasbox. Men hur går man ner? Så svävar äpplet. Vad är det som har hänt sen sist vi pratade? Oj ja, vad var det då? Då var vi nere på Plaza, vi var nere på Apple Store. Har vi varit? Vi har käkat glass. Vi har käkat sundaes. Magnus käkade en... Han beställde en chokladströssel och fick en fruktströssel. Jag köpte en... vad fan heter den? Körsbär. Körsbär, jättegod. Och vi börjar gå hem och nu vi ska köpa tandkräm och tandborste till mig. Ja, på Lexington Avenue då, i en liten butik här första dagen, så lyckas vi hitta den där 4711 som var den här kolonien som jag frågade på Arlanda om. Gud, det var idag. Ja. Eller hur? Det är i morse. Ja. 12 timmar sedan, ja. Eller mer egentligen. Ja. Där är den, som inte reliken visste. Jo, hon visste vad det var. Nej, hon visste inte vad det var. Hon hade hört talas om. Ja. Någon hade berättat, men hon visste inte vad det var. Hon visste att det fanns någon. Ja. För det var någon kund som hade pratat med henne om den för 2 veckor sedan. Jag ska bara testa den. För det känns som att man skulle vilja ha någon sån där nästan nu. När det är så ofräscht, när det är så varmt och fuktigt. Bara något sånt där som piggar upp. En mataffär. Klockan är typ 10 på kvällen, så vi har varit vakna i dygn. Och... Magnus sa precis att vi kom in i mataffären och vi sa bara vad som finns, så att det här är matens IKEA. Det är det, jag är lycklig. För första gången